Nu ska jag berätta om något helt sjukt. BBC publicerade en lista över de 100 mest inspirerande och inflytelserika kvinnorna i världen. Ja. I världen. Och då dök ett svenskt namn upp, nämligen Ellen Taylor som synliggör sexism och rasism i filmbranschen med hjälp av en A-märkning som man kanske då kan kalla lite som en kravmärkning för film. Och vi sätter oss i soffan här så ska vi se att det kanske är lite strul med din mikrofon, Ellen. Men hur vi vet du det? Hon har inte sagt något. God morgon och välkommen. Jag fick höra det på kontrollrummet så du får en handmick istället. Ja, härligt. Hej! Hej. Nu hör vi dig. Perfekt. Vad roligt att ha dig här. Ja, men du, vilken överraskning att hamna på sån här lista. Eller? Ja, hur kändes det? Verkligen. Jag var inte chockad alls, höll jag på att säga, men det blev jag ju verkligen. Alltså, jag trodde ju först att de hade kontaktat fel person när de hörde av sig till mig. Och så skulle jag liksom skriva ett citat liknande då en Afrikas första kvinnliga president som också heter Ellen, som var på listan förra året. Men sen visade det sig att det stämde. Det var jag som var på den listan. Och det är ju ett kvitto att du har gjort någonting som spelar roll, som gör skillnad. Vad är det du har gjort? Jag har spridit en kampanj i världen som handlar om representation i film och tv. Som kom ifrån att jag själv trodde att jag var ganska bra på det här med jämställdhet. Jag trodde att jag hade koll på hur många filmer som faktiskt hade kvinnliga både huvudrollsinnehavare och regissörer på den biografen som jag drev då, som heter Biorio i Stockholm. När du fick fråga om det här, att hur många kvinnor har ni? Vi har massor. Inga problem. Jag blev nästan lite provocerad att de frågade, för jag tänker det är klart att jag har koll på att vi visar ett bra utbud på våran biograf. Men när jag började räkna och kolla så var det otroligt pinsamt och jag tappade ansiktet verkligen, kanske framförallt för mig själv, tror jag. Att det blev en ögonöppnare för mig. Vilka kriterier var dåligt det faktiskt tog till? Är det kvinnlig huvudroll och regissör? Nej, och om man skulle ta det, då skulle nästan ingen film klara det. Så att jag valde ett test som heter Bechdel-Wallace-testet för det som handlar om kvinnlig representation. Och för att en film ska klara det testet så är det två kvinnor som har namn. Inte mamman eller bitchen eller hårfrisörskan. De ska prata med varandra. Det räcker med en gång under filmen, en scen. Och de ska prata med varandra om någonting annat än män. Det tycker man är ganska lågt ställda krav. Otroligt lågt. Tycker man. Ja, verkligen. De ska ha namn, de ska vid ett tillfälle prata med varandra och inte prata om män. Ja. I en hel film och ändå är resultaten nedslående. Otroligt få filmer klarar det här testet. Men nu, det har gått upp i Sverige. Jag tror att det var 44% av de svenska filmerna som klarade testet förra året. Och då ligger vi bra till. Och då ligger vi bra till, exakt. Men det är helt sjukt. Hur kommer det sig ut så här, tror du? Det har sett ganska lika ut i filmbranschen sen 40-talet, så är det ganska samma siffror. Mm. Och ibland så luras vi lite och vi tror att det kommer en kvinnlig regissör eller en film där det är en kvinnlig huvudrollsinnehavare. Och då har vi det som ett mått på att nu har det förändrats, nu är det bra. Men strukturen är fortfarande, tyvärr, den står ganska fast. Så att vi behöver verkligen fortsätta prata om både kvinnlig representation bakom kameran och framför kameran. Men Sverige är bäst i världen när det kommer till representation framför och bakom kameran. Även fast det inte är perfekt. Så det säger ju verkligen någonting om hur världen ser ut å andra sidan. Men absolut, det är ju bra. Men du har ju varit ute och spritt den här informationen. Hur tas den emot i de olika länderna? På olika sätt. Det har ju blivit en igångsättare av att också prata om jämställdhet på olika sätt. I Kina så åkte jag dit som en täckmantel egentligen. Man sa att jag skulle prata om film, men det man ville prata om på de kinesiska universiteten och på liksom i olika föreläsningssammanhang, det var jämställdhet och rasism. För den andra märkningen, ska jag säga, är tre andra test, alltså tre andra kriterier, där det ska vara två i Sverige då icke-vita personer med namn som pratar med varandra om någonting annat än ett brott. Mm. Ja, just det. Ja, den aspekten. Och där har vi inte kommit så långt. Det handlar om kanske två svenska filmer om året som klarar det kriteriet. Mm. Och i Brasilien så tog man in det testet direkt där jag var flera gånger. Där är befolkningen 52% är svarta. Mm. Och så där använder man att det skulle vara två svarta personer med namn som pratar med varandra om någonting annat eller brott. Och försöka liksom sprida berättelser och historier där också svarta får vara representerade. Mm.
Men det är olika, du bemöts på olika vis så att säga. Men det är väldigt positivt ändå har det varit i världen. Och just att man både pratar om, man använder film, men man vill egentligen också prata om verklighet. Och det är det som har varit så fantastiskt tycker jag med den här kampanjen. Att den gick från att jag egentligen upptäckte att jag var ganska dålig på det här med representation själv. Utifrån min magkänsla till att det har spridit sig runt om i världen och kan anammas på olika sätt eller har levt sitt eget liv. Och till att verkligen göra skillnad och liksom sätta fokus på de här frågorna. Mm. Ja, det har faktiskt... Det är svårt att säga själv. Men det har, det har blivit faktiskt lite skillnad. Det är fantastiskt att man får vara en liten bricka i det spelet. Mm. Din gamla biorio finns ju inte kvar. Jag finns kvar. Ja, men du driver den inte. Nej, jag driver den inte. Nej. Du har gått över till annan bransch. Ja, exakt. Men det hindrar inte att undersöka den här typen av frågor. Och du har gjort det när det gäller nyhetsförmedling också. Du ska lansera en märkning även för nyheter, eller hur? Ja, men det känns naturligt att nu gå från fiktion till verklighet. Och då är ju nyhetsrapportering någonting som... vi blir väldigt påverkade av. Vi vet att vi blir påverkade omedvetet också av film. Mm. Men vi blir ju liksom nästan ännu mer påverkade av det vi matas med från nyhetsmedier. Och om då det vi matas med är väldigt långt ifrån så som verkligheten ser ut, så kan ju det bli ett problem, faktiskt. Och det är hur vi uppfattar vår värld. Liksom. Ja, att vi inte har en sann bild av hur världen ser ut. Och när du mäter eller analyserar nyhetssändningar, vilka kriterier har du tittat på då? Ja, men nu har jag, innan jag skulle hit så har jag kikat på Nyhetsmorgon-sändningarna i en veckas tid och jämfört dem då med Rapport. Spännande. Och tittat på... Nyhetsmorgon, inte nyhetssändningarna alltså. Jo, men nyhetssändningarna i Nyhetsmorgon menar du. Jaha. Ja, vi håller ju på med nyhetssändningarna. Ja. Så det är de här korta 5-minuters-sändningarna som ni har. Exakt. Och då har jag tittat på... Ja, men det kan vara olika teman, men det som dyker upp och blir väldigt slående är ju det här med kriminalitet. Det handlar om... döda människor som räknas upp på olika sätt. Det kan vara precis här har vi partipolitiska utspel är väldigt vanligt. Och sen så kanske det är här har vi inte er representerade, men de här gulliga djuren förekommer ju ofta. Det kan ju vara ett inslag på slutet att det är någon gullig panda eller något djur som har fötts på kolmården eller vad det nu kan vara. Olika saker. Men om du förklarar de här staplarna då, för nu har du som sagt jämfört oss då. Ja, men då har jag jämfört er och då ser man ju att oro och rädsla, nyheter är väldigt dominerande i TV4. Mm. Även fast det också är dominerande på SVT, men det är ju någonting som de flesta inslagen innehåller på något sätt. Sen kan de ju också innehålla kriminalitet. En del av de här kan ju vara samma. Alltså både oro och rädsla och att det är men kan det ett vara brott klimat, som presenteras. Klimatlarm precis. Kan det vara. Mm. Ja, klimat har haft som en kategori också när man har kikat. Okej. Okay. Ja. Okej, så där är vi överrepresenterade. Här är ni överrepresenterade. När det kommer till kriminaliteten så ligger SVT lite över er där i hur mycket man rapporterar om det. Det här var lite förvånande, politiska utspel. Politiska utspel, där är det väldigt starkt. Det var ju väldigt stor skillnad där. Och det har ju inte varit under samma tid som jag har tittat på det. Så det, nu har det varit mycket Trump och det är Theresa May och det är talmannen och det är så vidare. Så det ligger ju, det kan bli skevt och dra det. Jag förstår, det är inte vid samma tidpunkt. Det är inte vid samma tidpunkt. Mm. Men det är ändå generellt de här rubrikerna som vi möts av mycket när vi tittar på nyheter. Och min fråga är ju, går det att fylla nyhetssändningarna med någonting annat? Eller går det att förändra de här procenten på något sätt? Vad skulle en avmärkt nyhet vara då? Det är någonting som vi börjar nu med att fråga svenska folket. Alltså nu får man svara på frågan. Så vilka nyheter tycker jag tar för mycket plats? Och vad skulle jag vilja se mer av? För att få en sann bild av vad som pågår i Sverige eller världen idag. Och där kan det ju vara, om man tittar på det här så kanske det handlar om att det vore spännande att se nyheter som kanske inte innehåller kriminalitet och döda människor och partipolitiska utspel. Så här, vad händer, vad får vi för nyheter då om det blir några mer procent, inte alla, några mer procent som där vi får ta del av andra trender eller dyka in i andra frågor eller vinkla saker på ett annat sätt. Det är absolut viktigt att ha med sig i nyhetsrapporteringen. För det är som du säger, men varje nyhetsrapportör försöker och letar efter sådana nyheter. Det är inte så lätt bara. Det är inte så lätt. Nej.
Då ska vi hjälpa dem med det. Bra. Så de här tre kriterierna som det sen kommer bli, de får ju, dels så får den personen sitt namn. Istället för att det står Becker Wallace så kommer det bli avmärkta nyheter med ett nytt namn här under. Mm. Och sen ska vi se om det går att producera de avmärkta nyheterna under 2019. Om vi kan förändra det här. Häftigt. Då kanske vi sitter här om ett år och ser hur det har gått då. Ja, men exakt. Verkligen, det vore spännande. TV4, det vore kul om TV4 gick i bräschen. Ja, det kan jag verkligen hålla med om. Stort tack, Ellen. Ja, grattis. Och tack för insatsen.